omkring. Jävlar! Han har bättre in! Nej! Ja, det trycker den då. Ja. För man behöver inte ha något i gubbar. Man drar i kallingarna på folk. Ja. Pontus, det är Årsunda nu! Det är inte IFK Göteborg, eller? Åh, duell! Jag har! Hallå, folket! Mitt namn är Pontus Wernbloom. Jag har spelat över 50 landskamper, 30 Champions League-matcher och vunnit 4 ligaguld. Jag är stolt och tacksam över min fotbollskarriär, men under de sista åren var det faktiskt inte lika kul längre. Jag tappade helt enkelt glädjen till fotbollen. Så nu ska jag ut på en resa i fotbollssverige för att försöka hitta den igen. Vi ska tillbaka till gräsrötterna, där kärleken till fotbollen är som allra störst. Där ska jag hälsa på oss gamla allsvenska antagonister, besöka klassiska idrottsplatser och sparka boll. Bara för att det är roligt. Häng med! Nu blir det glidtacklingar, motlägg och snedsparkar. Frisk luft och dofter av koskit. Kan det bli bättre? Jag ska hem till Gävle-ikonen Daniel Bernhardsson och jobba på en bondgård. Sen ska vi till hans moderklubb, Årsunda IF, där vi ska träffa legendaren Arne och sparka lite boll. Och så fotbollstennis på det. Nu väntar jätter, kossor och annat löst boskap. Jag är inte helt bekväm med detta, ska sägas. Men djur är väl snälla, va? Ja, det här var något extra. Ska vi se om vi hittar Daniel här på gården någonstans. Hallå! Tjena! Det var länge sedan! Ja, det var det. Fint det? Ja. Lite annat än Göteborg kan jag säga. Ja, det är ingen asfalt här. Nej, du. Det här är Daniel Bernhardsson. Den förre högerspringande Bernhard spelade 14 säsonger i Gävle och var med på resan från Division 2 och hela vägen upp till Allsvenskan. Detta kombinerade med att driva familjens bondgård. Nu ska jag hjälpa honom. Årsunda IF. Ja. Snyggt också att vara sponsor till sig själv. Ja. Är det du som är huvudsponsorn? Ja, kan man säga. Bestämmer du allt i Årsunda? Ja, inte riktigt. De gör som du säger? Ja, ungefär så. Mittback? Ja. Lagkapten? Nej. Straffskytt? Nej. Va? Nej. Jag trodde att du skulle ge dig på straffarna ändå. Ja, jag har skjutit alla straffar tills min systerson kom in i bilden. Ja, okej, okej, såklart. Så. Idag ska vi du lära mig att vara... Jobba på en bondgård? Ja, lite grann. Mm. Du har lite att göra, tror jag. Ja, vi ska smygstarta med lite lätta grejer. Sen kommer det tyngre artilleriet. Det låter bra. Ja. Jag är ruggigt nervös, ska jag säga. Jag hör kossor här i bakgrunden. Och, ja, jag vet inte vad som finns inne i de här ladorna, men jag är rädd på riktigt. Det är det, alltså. Ja. Ja, men det är lugnt. Jag håller det i handen. Ja, det känns tryggt. Ja, jag antar att jag inte ska ha på mig ett par skinny jeans och vita dojer här ute. Du tänkte att vi kan gå in här, ska du få byta om. Du vet att du ska ha de här kläderna när du ska lira boll sen ikväll. Ja, du, det ska jag få spela mittback med dig då. Ja, ja. Kan man stå och fylla år där bak. Jag kommer aldrig få av mig stövlarna sen, bara så vi är medvetna om det. Vi får svetsa bort dem. Ja, det här är men jag har så höga och breda fötter. Vet du. Det var därför jag bara kunde köra kåpa i princip. Predator kunde jag köra. Ja, men du har fått på det än. Ja, men det är den minsta foten. Jag tror vänstern är större. 2005, Allsvenskan. Nej. Första året. Du gjorde 8 mål. Ja. Tog, eller hur? Då tunnlade även dig också, va? Ja, jag var ju med då. Ja, Hammarby ville ha mig, men jag tackar nej. Varför? Jag hade precis tagit över den här gården. Ja, då är det svårt. Flytta till Stockholm, då är det svårt ändå att få den här. Ändå är det att du inte hakar på det. Du skulle gjort det som Ethan Hugosson gjorde istället. Ja, just det. Få betalt av Blåvitt och bo kvar här. Ja. Komma ner någon gång ibland. Precis. Hur? Vad är det nu? Alltså, jag du, får... Nej, du får inte på den. Det är helt sjuk. Eller gå och hämta ett band. Vad tror du om de här då? Får se om vi får av den här nu då. Är ni redo? Är ni redo? Ja, ja. Ja! Tycker du att jag ser ut som en bonde nu då?
Nu börjar det likna någonting. Ja, det är med frisyr och så är det lite för välkammat lite kanske. Lite mycket vax där, men ja. Blåställ och stövlar och handskar är suveränt. Ja, men jag är på gång här nu. Kan vi, jag vill hugga in. Nu hugger vi in. Vi ska gå och mata getterna. Svinbra. Ska vi mata getterna? Det kommer bli svinbra. Ja. Hungriga som fan ska de vara. Ja, de har inte fått någon mat idag. Nej, och produktionsteamet har ju fördröjt deras mat med en timme ungefär. Så nu kan det vara att de är lite vresiga då. Det hoppas vi inte. Akta, hundbajs. Ja, det samlar man inte upp på landet va? Låter man ligga eller går en runda då och då. Och du, de här helvete också, de såg öppna ut också. De är hungriga. Ja. Nu vet de. Kolla ögonen. Kan du... Kolla han, han ser inte klok ut. Nej. Gå in nu innan de... Vad gör jag nu då? Nu ska vi gå dit. Okej. Nej, han här ser ju asförbannad ut. Han med skägget här. Haka på här nu, killa. Det är tjejer. Är det tjejer? Ja, ja. Va? Ja. De är ju hon. Ja, men... Nej, lugn här nu. Så alltså kan vi ha det lite mot sidorna. Ja, just det. Så att de kommer åt. Du curlar getterna. Ja. Men vadå, du menar att det här är tjejer alltså? Ja. Vad får de hon då? Har inte alla jättehorn. De har jäkla spänst, de här jätterna. Ja, de kan hoppa ganska högt. De har ju egen studsmatta också. Ja, kanske där de har tränat. Ja, precis. Nej, de ligger mest och sover på den. Men de gör det alltså? Ja. Det är otroligt. Men jag har lärt mig något nytt nu. De har både skägg och horn och är tjejer. Det visste jag inte. Nej. Jätterna. Vad gillar de det mer? Ja, ja. Blad. Nu får du alla omkring. Jävlar! Så. Det är som med småbarn ju. Det är bara att ge dem. Då blir man ju favorit ju. Ja, ja. Bara trycka. Och kolla. Stökig. Hoppa upp där. Visa spänsten här nu. Vad letar hon efter? Jag hoppar nu. Och när vi mötte dig. Jag visste ju om att du jobbade som bonde på heltid. Gjorde du när du spelade allsvenska. Mm. Ni hade ju en magisk backlinje där med dig, Hedlund, som vi tyckte då. Det var en riktig skogshuggare. Han var ju stor och grov. Som var ett helvete att springa mellan honom och Wikström där i backlinjen. Usch! Och så hade du Daniel på höger som bara körde fram och tillbaka hela tiden. Ska jag ta den, ja, så tar du de där två. De där två. Ja. De är redan fyllda. Jag satt det. Bra att du har märkt ut dem med Bernhardsson ifall någon kommer att snor dem. Ja, jag menar det. Sådana här byter man ju inte ut allt för... Vad heter det? För ofta. Det måste vara bra med en mongård. Den här byter du inte ut. Nu smet du. Nu drog den. Du drog den. Nej, ni ska inte ut. Den stänger nog här, tror jag. Var kvar här. Så. Du såg ut lite som de med gladiatorerna där nu när du stod i gaploppen. Nu ska vi gå och hämta den där. Nej, inte äta där eller? Så där, nu har de vatten ett tag. Det har de. Nu ska vi ge alla tjurar spannmål. Är det någon rakt fram där? Ja, det är båda och vi ska ge lite mål. För de där ser ju mycket mindre och snällare ut än vad de rakt fram gör. Ja, det stämmer. Den här ser ju helt galen ut. Kolla, kolla, kolla. Han ser inte klok ut. Han ska ha ihjäl mig när som helst. Titta! Någon form av granola här de får. Kom då, stå inte där borta och fega. Du kan ge dem lite mer också. Curlade kossar också. Ja, de verkar sugna där borta också. Nu ska vi alltså mata stortjurarna. Och de är ju trippla sizen kontra de här små grejerna. Det är de här jag är rädd för. Du får, du står där så fint. Blir man riktigt belöna. De. De vill man inte möta en mörk gränd.
eftersom att vi är tävlingsmänniskor båda två så ska vi utmana varandra i att rulla höboll, heter det så? Halm. Halm. Stadsspår är halm och hö samma, men tydligen så är det här halm. Ja. Är det bajs, den som är där? Ja. Det är det största jag sett. Fy fan, zoom. Du behöver inte zooma, det går inte att zooma för du kommer in i den direkt. Klara, färdiga, tjuff! Han har bättre in, nej! Han är bra. Det är det jag säger. Han har sprungit den längst den jävla i den korridoren. En annan har bara stått i mittcirkeln. Medan Danne hämtar traktorn så filerar jag såna här höbalar då. Och jävlar, nu kommer han med ett jävla spjut här. Hjälper man till va, utan att chefen ger mig en liten signal med traktorn och jag uppfattar det direkt. Vi är som IT och hans polare där, vi känner av varandra direkt. Du har en grupp som skulle vilja ha lite mat. Ja. Och då tänkte jag att du skulle köra traktor. Ja, men det grejer jag. Det gör det? Ja då. Ja. Så släpper du den där sakta nu, så kommer vi åka iväg. Ja, snart är det träning. Vi hinner med en grej till, tänkte jag. Ja. Antingen mocka skit hos hästarna här, ja, eller gå och klappa kaniner. Om jag hade varit riktigt hård så hade jag valt att mocka skit, men jag väljer kaninerna. Bra val. Det är ju någonting med kaniner. De känns så extremt korkade, men de är ju goda att ta på så här klappa på. De är lite mjuka. Ja, den kaninen jag var lite en dino, han var svart. Så skulle han åka på sin vaccinspruta. Tålde han typ inte vad det var i vaccinet, så han dog. Jag var 7 bast typ. Den var tung. Man måste ju ta dem här. Ja, så lär jag. Han är ju livrädd, stackaren. Kolla klona, vet du. Epileptiskt anfall i benet. Du har säkert lite mer att göra här på gården. Jag drar ner till träningen och börjar förbereda lite. Ja. Ses vi sen? Ja, det gör vi. Absolut. Välkomna till Årsunda IP. Jag utgår från att det heter så då alla idrottsplatser heter så på vischan. Det här var nog en biljettlucka innan Swishets inträde på marknaden. RIP, som ungarna hade sagt. Det här är Arne Uppman. Han har varit materialförvaltare i Årsunda IF i, håll i er nu, 47 år. Med andra ord, en institution i föreningen. Ja, vi har varit ute hos Daniel här nu på förmiddagen. Ja. Är han någonting att ha fortfarande? Eller är han, du, han är bland annat bättre. Kan det? Ja. Han är väldigt ödmjuk, så det vill han inte säga. Men nej, det kan jag tänka mig att han är. Det är han, är det. Han är det. Och så var det, hade ni loppis varje dag, stod det där ute på en skylt. Ja, det är ju under sommaren. Ja. Det här är dina fotbollsskor, eller? Det var en som lämnade in dem. Alltså, jag tror det är Bernhardsson. När årsynna fyllde 100. Ja. Då satt, när jag kom en morgon, så satt de där uppe på den blåa grind. Ja. Så är det någon som tack för låne. Det här är ju fantastiskt. Är det du själv som har skrivit den här lappen, eller har du fått den tilldelad, den titeln? Den där satt jag upp själv. Så jag tvättade här idag. Det luktar så illa i sista. Liniment. Jag har ju sånt här ändå, vet du. Det är så ot. Ja. Och den heter China Bomb. Ja. Det känns ju som att ja, det är tryck i den då. Ja. Man behöver inte ha något tygelvalsen. Man drar i kallingarna på folk. Ja. Hur brukar de göra det? Ja, det har jag gjort åt en som stack upp. Ja. Han såg han inte still i ett duggan sen han hade duschat. Men var han kaxig då eller? Ja, han var kaxig på det. Ja, det är man inte mot honom. Kallade han mig för gubbjävel när jag inte tog bollen. Och då tryckte du i dem i kallingarna? Ja, jajamän, då vet man om man lever. Ja. Det gillar jag. Vem är bäst i laget? Här sitter ju Bernhardsson. Det är någon som har varit rolig. Aha.
Och här är han målskytte. Ja, okej. Okay. Han sitter bredvid. Mm. Vad blir det? Morbror? Ja. Här är ett par benskydd om han är uppe till. Är det hans benskydd? Nej, det är någon annan. Han sitter här. Det här är ju respekt för mig. Jag kör ju helt utan. Vad är det? Ja, det får du leka med om du klarar av det. Den här har ju blivit kvar från loppisen. Det är ju ingen som har velat köpa den. Ja, vad är en utav dem? Tog ner den. Nu säger du så, 20 spänn på den här. Ja, här har du Bernhard. Och här har du Bernhard. Vad är det här då? 1-5 hemma mot Bollnäs. Ja, fick du utvisad. Domarskandal eller rätt? Nej, det var skandalen den som varit utvisad tycker jag. Alltså var det ingen bra gjort? Nej, först fällde han in på straff. Ja. Ja, då fick han en varning. Ja. Och sen fällde han mitt på plan, mitt utanför bänken. Då sa domaren åt han. Nu får du en chans till, sa han, för du har en varning. 3 sekunder efter, då sparkade han i kullan igen. Då är det något fel, sa jag, om man gör så här. Ja, det är nästan Kina-balsam i kalsongerna på en sån grej. Nej, nej. Varför klipper du ut även när ni torskar då? Jo, då får vi läsa om det. Du, där behöver du ett nytt fönster. Ja, du, man skjuter ut det flera gånger i året. Där fick målvakten ett spel. Han släppte in en boll i krysset. Ja. Ja, då kan man ju inte bli elak. Nej, så blir han arg och skickar bollen. Skicka bollen. Här är han ju. Ja. Får ni visa mig er berömda dansbana? Den har väl till och med varit med i film och grejer, va? Ja, Black Jack. Ja, det är, snyggt. Den skylten har sitter hoppar. När du dansade, då fick du mycket brudar, kan jag tänka mig. Då var det högsommarfest. Här var det groggbordna bakom. Ja, det var det här. Ja. Under bordet. Det var bästa stället. Vad var det gjort på groggen? Ja. Det kom i dunk, va? Det kom ju inte på flaska. Årsundavatten, va? Årsundavatten. Ja. Och vad blandar man här? Ja, Trocadero eller sockerdricka. Ja, Årsunda vatten, Trocadero ska jag beställa nästa gång. Jag är på grogen i alla fall. Ja. Får vi komma in, Arne? Ja. Ja, vad har vi här? Städmat. Här har du lysen. Ja. Nu har du tänt här, Arne. Oj, snyggt. Nu är vi på väg upp till dansbanan. Den legendariska dansbanan. Ja, här har ni. Oj. Det där är Moulin Rouge i svensk tappning. Balders hage och E1 lyser inte. Ja. Det är ju så exakt så jag vill ha det. Materialet är 47 år. Ja. Svårt att tro att någon har jobbat längre än 47 år. Ja, då får man leta längre. Ja, jag tror det. Ja, jag tror det också. Arne, du gillar ju inte när man är sent i träningen, nej, eller hur? Nu går jag först. Ja. Ja, vi hakar på dig och så går vi till träningen helt enkelt och hälsar lite på tränarna. Han kommer nu, ja. Det här är Jerry och Hampus Haranen, huvudtränare och assisterande. Och jajamän, far och son. I laget finns även andra släktband. Daniels systerson Emil har gjort 34 mål på 20 matcher. Målvakterna, är det någonting att ha eller slänger de in bollar? Nej då, vi har 2 bra målvakter. Varav... Nej, det har ni inte. Inget lag har ju 2 bra målvakter. Man har en som är bra och en som är bra att ha i laget. Ja. Okej, okay. Så du man inte vill ha i det. Man vill inte ha på träning. Ja, nej men målvakter är bra. Det är alltid skönt att ha 2 målvakter på träningarna. Det är bra att ha 2 målvakter. Ja, precis. Det är det. Hur länge har du varit ansvarig? Det är min 5:e session här nu i Årsund. 5:e session? Ja, liksom. Eller 5:e år? Ja, men 5:e, jag har varit här, det är väl 5:e gången jag är här nu då. Jaha, okej, okay, så det är liksom... dig de alltid ringer så tar de in någon sån här ny tränare. Så här. Nu tänker vi nytt, nu jävla bort med Jerry, hans tråkiga jävla fotboll. Så är du alltid tillbaka och får lösa all skit. Som det blir jobbigt nästa år att ersätta 34 mål kanske. Ja, det är det. Det är det. Vi får väl se till att... Klassiska sprida ute på de andra. Ja, det var det med före Pontus. Man vet om det. Mycket klischer. Ja. We'll be right back.
precis tryckt in med en pizza och en halv liter Cola Zero. Så nu tänkte jag gå ut och dominera här nu på planen som fri gubbe. Amen. Ge mig bollen, gubbar, så löser jag resten. Svåra bollar, Pontus! Nu ställ. Kom här då. Ah, sorry! Vad fan, Pontus! Pontus, det är Årsunda nu! Det är inte IFK Göteborg, eller? Det är bra, Pontus! Det sitter i! Tack! Tack, Jerry! Han ligger där nu. Där ligger han. Lilla Adamsäpplet och skvalpar. Stabil. Upprinnelse till 1-0. Gå genom pappa på mitten. Nu ska jag vila upp med lite innan fotbollsträningen, sen så kör vi. Jag tänker som så här, taktiken glasklar. Vi hittar, har du sett Discovery Channel, du som jobbar med djur och sådär. Vi försöker hitta den skadade hjorten. Ja. Och så ger vi oss på den utav helvete. Ja, det, cyniskt och fint. Vi spelar på den svaga länken. Alltså. Ja, hela tiden. Och bara matar. Ja, ja, vi utnyttjar väl Bernards touch och stelhet. Ja, jag tyckte Wernbloom såg inte jävla mycket bättre ut när han spelade här sista 20 heller. Nej. Och han är ju trött nu också. Så det... Kör vi på. Kör vi. Så de här jävla brallen också. Tog jag en stund. Bra löst! Nej, bra löst. Det är dålig nick om mig. Det har börjat regna. Publiken har gått hem. Jag och Danne visar vilka som har spelat i Allsvenskan. Klarar att spela under press. Nu har ni chansen, killar. Ordel! Jag har! Så ja! Gammal äls nu. Inne va? Hä? Inne va? Nej. Där får vi titta på.
Oh, nej. Inte ens för 20 år sedan han har varit inne, va? Gammal älsk nu. Vi spelar på den svaga länken. Skadade hjorten. Skadade hjorten. Orkren! Ja! Oj, den är... Gammal är äldst, även när det kommer till fotbollstennis tydligen. Får se vilken klubb som norpar Emil till nästa säsong. Och om Jerry och Hampus lyckas sprida ut målskyttet. Arne, du är kung. Hoppas de snart öppnar upp dansbanan igen. Och stressa inte för mycket över loppisen nu. Vad glad jag är att jag vågar ta mig an lite redig bonna att göra. Tack Daniel för att du höll med handen både där och på fotbollstennisen. Att du levt det här livet samtidigt som du spelade allsvensk fotboll är för en annan helt overkligt. Hälsa alla djuren från mig. Nu till storstan för att vissla loss. Kommer du hit, ja? Helvete. Där har du den. Åh, herregud, jag blev ju livrädd att det var det röda som kom upp. Nej, men man får inte hålla den. Vilken division är det? Nu är vi i sjuan. Det går inte komma längre. Välkommen ner i dyn. Ja, jag hade skrivit 3-2. Nu står det 3-1. Det blev fel ibland. Ibland blir det rätt, ibland blir det fel. Så nu jävlar. Oj, där. Jävlar. Nu får jag akta mig här. We'll be right back.